dagen alla ropar hurra. Vilken tisdag, tisdag, tisdag idag. Vilken tisdag, tisdag idag. Det är onsdag, onsdag, onsdag idag. Det är onsdag, onsdag, onsdag idag. Då är det faktiskt friskridskodag. I sändning glatt slår i rumpan ett slag. Hoppar i vattnet och dyker ett tag. Det är torsdag, torsdag, torsdag idag. Det är torsdag, torsdag idag. Det är fredag, fredag, fredag idag. Det är fredag, fredag, fredag idag. Då är det faktiskt